Man säger det att ungefär 75% av allting som har kommit till, som har ett ursprung någonstans ifrån, har uppstått på öar. Därför att vi är givetvis geografiskt isolerade, och då bygger man också motståndskraft på ett sätt, eller man bygger förutsättningar. De här avgränsningarna gör ju också att vi kommer varandra närmare, vi samarbetar, vi är tvungna att samarbeta. Det är så vi har överlevt de här, ja, sen stenåldern i princip. Och den här närheten gör ju också att lokalproducerat får ett väldigt högt värde. Först minns jag har av fiske, det var jag med farfar när 4 år. Då hade han en liten kuttare och så var vi ute och hade laxkråk ute vid Östernafold. Vi är ju livsmedelsproducenter liksom hela vägen, och säljare och grossistled. Så vi går ju från hav till bord genom yrkesfiskarna. Jag tror det är bättre att vi går det ledet direkt till en krok. Då kapar vi också de här kostnaderna så att det inte blir en svindyr produkt ut till konsument eller gäst. Det ska vara så mycket svenska råvaror som möjligt och absolut så mycket gotländskt som möjligt, vilket vi tycker att det går väldigt bra. Det finns otroligt mycket. Vi köper ju framförallt mjöl från Labans kvarn i Roma, och det är ju då gotländskt mjöl. Framförallt är det Durumsikt. Sen så köper vi gotländska ekologiska ägg från Gotlands ägg. Man känner så här att bara, wow, det finns flera andra på den här ön som jobbar åt samma håll som vi och som är jäkligt grymma på det de gör, och man lär sig av varandra. Ja, gotlandslinsen har ju aldrig lämnat Gotland. Så den är odlad här, den är packad här och ska säljas här. Som linser, vi importerar hur mycket linser som helst från Kanada och Indien. Och köper man då en lins från man vet inte vart, eller den kan ha åkt hur många båtar som helst eller hur många flyg som helst. Eller den kan ha odlats där och packas i ett helt annat land. Och transporterna idag är ju liksom inte, det är ju inte hållbart. Det är ju bara konstigt egentligen hur det kan vara så. Förr när jag började, då hade vi en annan grönsaksleverantör på fastlandet. Och då åkte ju den gotländska potatisen härifrån till fastlandet med Nynäshamnsbåten. Och så åkte den tillbaka med Nynäshamn till Visby. Och så gick den ut till oss. Vilket är helt ofattbart. Det är helt, helt galet. Vi vill i alla fall gärna bidra med att få en klimatrörelse inom livsmedelbranschen. Vi jobbar ju med biokol, och vi hade haft ett fältförsök här i Sanda på mellersta Gotland på en sparrisodling. Där vi har sett att genom användning av biokol skapar vi ju de där kolsänkarna, och de leder till i sin tur att vi har klimatpositiv mat som växer på just de akrarna där vi använder biokol. Potatissallad så är vi ju absolut marknadsledande. Vi har ju nästan 70% av marknaden. Och det producerar vi ju på gotländsk potatis härifrån. Så det är ganska mäktigt. Allting odlas ju inom en liten radie, men i potatisen så är det ju över hälften som är bara en 3 mils radie ifrån fabriken. Och rödbetan är ju i det häraden också. Vi tänkte ju så när vi startade det här också, att det är inte bara att starta för någonting är kul och så gör lite fisk till oss själva, utan det här är ju meningen att det ska vara en näring. Och sen att den då ska vara hållbar, som det heter. Och hållbarheten ligger ju i själva idén med att man odlar fisk på land, och att vi inte tär med på de naturresurserna. Det ser rätt illa ut på jordklotet. Och då tyckte vi att det finns ett globalt perspektiv, men det finns också ett lokalt livsmedel som ställer på sitt bord, så att säga. Att det finns en gotländsk fisk. Att driva bränneri på Gotland är ju, det är inte helt enkelt, men jag tror att det är bland de bästa ställena i Sverige att vara på.
det finns en otrolig support för att göra lokala grejer. När vi behöver råvaror och hjälp med någonting så är det oftast bara telefonsamtal iväg så får man stöttning. Och det är relativt lätt att sälja in våra produkter här på ön också. För att många krögare framförallt känner stolthet över gotländska produkter, men vi vill också ha en tydlig gotländsk profil på både mat och dryck. Så att det är, vi får ju anpassa oss lite efter de skördarna vi får, eftersom vi bara använder gotländsk potatis. Både jag och min syster är uppvuxen i ett jordbruk och då är man ju van med att man odlar och så skickar man det vidare, fast det finns 100 saker till man kan göra med allting. Så att det är lite vision att ta vara på det vi har. Lokalproducerat ligger oss väldigt varmt om hjärtat. Är vi riktigt bra på närproducerat, då är vi riktigt bra mot våra närmaste grannar och då kommer Coop och synas på kartan. Och nu har ju väldigt många företag, även konkurrenter på fastlandet och Coop i utlandet har hört av sig från både Finland och från Danmark och vill få reda på saker och ting vi gör på Lille Gotland.